Tja, det är jag, Linus, igen. Nu så är jag tillbaka här. Förlåt, jag kommer klippa ihop den här videon, men nu så är det här en Galapagos-sköldpadda. Den såg vi inte innan. Och det finns även trädleoparder också här, men de är nattaktiva. Så ni kanske kan få se mig lite senare nu på kvällen, men vi får se. Vi kanske åker vidare mot Sverige, eller vi åker norrut nu i Danmark. Så, hej då!